Jag tänkte att vi skulle inleda den här övningen med att organisera apparna som man har på sin iPad. Det kan ju vara så att efter en längre tids användning av iPaden och man har laddat ner mängder med appar att det kan bli lite svåröverskådligt. Och då kan man antingen naturligtvis rensa bort dem eller om man nu vill ha dem kvar organiserar dem i olika mappar. Detta gör man enklast genom att hålla ner fingret på en app. Och som ni ser här så kommer det då upp ett kryss ovanför varje app. Och sen så drar jag den appen jag vill ha tillsammans med en annan i en mapp. Och här kan jag då välja själv vilket namn jag vill ha på mappen genom att klicka här. Och sen namnge den. Och när jag har namngivit mappen kan jag fortsätta att lägga in andra appar jag vill ha i samma mapp. Då tar jag tag i den här appen och drar den upp mot mappen och släpper den. Och då har jag mina tre text-till-tal appar i en mapp. Om jag däremot vill ta bort en app, då gör jag likadant. Jag håller ner fingret så att det blir ett kryss ovanför appen jag vill ta bort. Jag klickar på krysset här och får då valet att ta bort appen på hemskärmen men också radera dess data. Då väljer jag radera här och så är appen raderad. Och då är det dags att titta på de här apparna som den här övningen egentligen ska handla om och det är text-till-tal-appar. Och den som vi ska ägna mest tid åt det är en app som heter Voice Dream Reader. Och då finns det två olika varianter av denna. Det finns en light-version och det är en gratis app där man dock måste köpa till röster och sen är det så att den är begränsad till att rösten läser upp till 200 ord och sen så pausar den och så måste man köra igång den igen. För att komma åt appen går man till App Store. Och söker upp appen högst upp i högra hörnet har jag skrivit in Voice Dream Reader och får då fram de här två olika varianterna av samma app egentligen. Alltså den här testversionen och den köpappen. Och den här appen kostar 75 kronor. Det kan man tycka är rätt mycket för en app egentligen, men den har väldigt många olika funktioner och klarar av det mesta i dokument och webbsidor. Går man då vidare och klickar på den här betalappen så kommer man in här och då får man reda på att appen kostar 75 kronor. I mitt fall har jag redan installerat den så att här står det bara att öppna. Ett litet tips kring appar det är att man läser igenom hur appen har utvecklats. Det kan man se under uppdateringshistorik. När man väl har tittat på historiken, uppdateringshistoriken och tycker en app är intressant är det ju dags att
gå upp och köpa appen i det fall man inte har laddat ner den innan. Jag stänger ner eller går till hemskärmen och letar upp den här aktuella mappen där jag har mina appar och startar då Voice Dream Reader. Och då hamnar man först av allt ute i bokhyllan. Och där, om man nu har laddat ner några dokument eller någon webbsida, så finns de i bokhyllan här och i läslistan. Längst ner här så ser ni att det finns lite olika symboler och den här vanliga inställningssymbolen längst till höger här. Här får man fram bland annat då de tjänster och de konton man har, bland annat Dropbox, Google Drive och så vidare. Har man någon av de här tjänsterna och aktiverat kontot, så kan man ju hämta hem dokument som andra har lagt upp till en eller man lagt upp själv. Vidare så finns det då en ruta här med att hantera sina röster som man har köpt. Man kan också titta på vilka röster man kan ladda ner och vilka språk. Klicka på språk där. Och som ni ser är det ju en diger lista med olika språk som man kan ladda ner. Går vi vidare här tillbaka till inställningen, så finns det också att om man nu vill ägna sig åt att ändra på ett uttal i vad talsyntesen säger på ett ord till exempel, så kan man göra det här också och laborera med det lite. Tillbaka till inställningar igen, så finns det någonting som heter översättning. Där kan man få sin text översatt. Det är en betaltjänst. Jag måste säga att jag har inte testat den här själv, så jag vet inte om den är värd de pengar man måste betala för den. Däremot så finns det en väldigt bra hjälp kring den här appen. Allt ifrån vilka gester man gör, hur man laddar in dokument och hur man tillgodogör sig webbsida. Den är väldigt bra och väldigt instruktiv. För att lägga till dokument eller webbsidor i den här appen, så klickar man på plustecknet här längst ut till vänster, längst ner. Och då ser ni att det finns olika alternativ här att hämta ifrån. Eftersom jag har aktiverat mitt Google Drive-konto här, så finns det med. Jag kan hämta från iTunes. Jag kan också hämta ifrån webbläsaren. Och sen så finns det då en redigerare. Och det är för att kunna göra egna anteckningar, alltså skriva in text eller klippa in en text. Och då kan jag hämta det ifrån Clipboard. Man kan också läsa e-böcker som inte är skyddade, alltså inte de böckerna som man lånar på ett bibliotek där det tyvärr ligger ett skydd som hindrar. Annars skulle man också kunna läsa de e-böckerna där. Men Gutenberg är ju en tjänst där det ligger äldre böcker, e-böcker, som är gratis då och inte är skyddade. Så där kan man läsa. Jag väljer webbläsare härifrån. Och här får man upp appens egen webbläsare. Och här kan man då surfa sig vidare. Jag har valt att gå in på MTM-sida och sidan för informationsmaterial. Här väljer jag då att ladda ner broschyren i form av en PDF, att låna en talbok. Klicka där.
får då meddelandet om att nedladdningen är klar. Då klickar jag klar där uppe i högra hörnet och får då fram den här texten i min boklista i appen. Jag väljer att markera den. Och sen så kan jag då starta uppläsningen. Läsprogram. Du kan ladda ner läsprogram från Legimus. Du kan också föra över talböckerna från datorn till en MP3-spelare eller en särskild talbokspelare. Gå till www.legimus.se och logga in med ditt användarnamn lösenord. Leta fram en bok och ladda ner den. Ja, som ni märkte här då så klarade inte talsyntesen av ordet legimus utan den sa legimus. Och det där skulle jag ju kunna gå in och ändra här då på under uttal. Eller så kan jag ändra hastigheten. Jag kan också välja en annan röst om jag har köpt någon annan röst. Som ni ser här så har jag Emil och jag har Karl som är göteborgare. Det var Karl som läste upp här. Och jag kan också växla till rösten Mia som är skånska. Och låter väldigt mycket skånsk faktiskt. Om jag klickar på mittenknappen här så kan jag då gå in och justera texten och utseendet överhuvudtaget. Jag kan bland annat öka textstorleken. Jag kan välja vilket teckensnitt jag vill använda mig av. Jag kan styra lite hur den ska markera, om den ska markera ord och om jag ska ha en hel linje markerad som jag har i det här fallet. Jag kan också gå in och styra lite vilka färger jag vill ha på, dels bakgrundsfärg, textfärg, markeringsfärg och så vidare. Så där kan man i princip skräddarsy hur man vill ha det. Och sista ikonen här i appen högst upp till höger. Är om jag vill sätta ett bokmärke. Det gör jag genom att stå på det stället jag vill sätta bokmärket. Och sen så trycker jag och får en lila markering där. Sen kan jag gå här nere och klicka på de bokmärken jag har lagt i den här bokmärkesikonen och hoppa mellan de olika bokmärkena. Jag kan också välja att exportera de här, antingen all text eller de markeringar jag har gjort. Jag kan öppna den här texten i Safari, vilket är lite onödigt just i det här fallet eftersom jag hämtat den ifrån webben. Men jag kan också dela med mig av den här texten. Och då antingen via meddelanden eller mail. Om det är ett större dokument så kanske jag vill ändra navigeringsnivån, alltså hur jag hoppar med framåt och bakåt pilen. Då klickar jag här nere där det står mening och får då upp, och då kan jag hoppa mening för mening eller sida eller kapitel och så vidare. Om jag vill söka i texten så klickar jag på det här förstoringsglaset där och skriver in texten jag vill söka i. Själva appen kostar då 75 kronor och varje röst kostar 15 kronor. Men som jag sa tidigare så är det en väldigt bra app och den har en bra uppdateringshistorik där det kommer till fler och fler funktioner. Tänkte kort vi skulle titta på ytterligare en text till tal app och det är appen Speakit. Den har då inte lika många funktioner som VoiceStream, men här kan man skriva in egen text
eller klistra in texten ifrån, om man nu har kopierat den från webben eller något annat dokument, och sedan får den uppläst. Den har inte lika många röster heller, men däremot har den svenska röster och en hel del språk, dock inte lika många språk som VoiceStream. Och sedan så kan man då skicka iväg den här texten via mail. En finess med den här appen är att man också kan spara dokumentet som en mp3-fil, alltså med den rösten som man har installerad i appen. Appen kostar 15 kronor och rösterna kostar 7 kronor. Så det är ju något billigare, men som sagt inte alla funktioner som i VoiceStream Reader. Det var allt för denna veckan, och i nästa övning ska vi föra över dokument och filer till bland annat text-to-tal-appen